En gång var pappa mitt favoritord. Alltså ett sånt där ord som man verkligen förhöll sig med glädje till. Men samtidigt så att vara pappa ställer ju vissa krav. Att man ska vara ett föredöme, man ska vara lite auktoritär, man ska hjälpa till att fostra sina barn. Nu som en gammal man så är jag ju morfar till 7 barnbarn. Så att egentligen så är favoritordet barnbarn eller morfars barnbarn. Två ord har blivit favoritordet. Därför att tillsammans med barnbarnen så är man så mycket mera lössläppt. Det är så mycket enklare att förhålla sig till sina barnbarn än till sina barn. En morfar är mera lek. Att vara morfar kan hela tiden vara kul, avslappnat som jag sa då. Det finns en frihet i morfarordet som är fullständigt bejakande. Så att om något år eller så när jag går och blir riktig panschis så kommer jag bli riktig morfar och träffa mina 7 barnbarn. Jag har tänkt mig att träffa ett varje dag och kalla dem istället för Cesar, Igor, Iris, Elis och allt vad de heter. Så kallar jag dem för måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag och sen söndag. Så ska jag leva mitt liv ända fram till detta slut. Om de vill naturligtvis. De kanske inte vill träffa sin morfar.